Thailand, har den värsta besvikelsen lagt sig nu efter senaste cupmatchen mot Eskilstuna? Ja, men det tycker jag. Vi vill ju vinna alla matcher vi spelar, så det är klart vi är besvikna när vi inte gör det. Men nu fokuserar vi på träningen idag och sen matchen i helgen och ta nya tag. Och vi bara touchar ett kortis vidare matchen. Du fick ju hoppa in med väldigt kort varsel, men Eva fick ju avbryta uppvärmningen inför. Du fick kliva in på mittbacken. Hur kändes insatsen för egen del? Det var lite ovant såklart i en början, men jag kom in i det ganska snabbt. Spelarna runt omkring mig hjälpte att styra och snacka och sen så kom man in i det. Så det är bara att köra. Jag går tillbaka inför säsongen. Du förlängde ju ditt avtal med 2 år inför årets säsong. Och det är väldigt få spelare som kan stoltsera med så många år i en och samma klubb. Liksom från bollskola till A-lag. Hur känner du liksom kring den biten och vara den kulturbäraren som du ändå är? Ja, det vet jag inte om jag är. Men jag trivs otroligt bra i klubben och i det här laget med alla runt omkring. Och jag vill vara med på den här fortsatta resan framåt, som jag tycker att klubben har något väldigt spännande på gång. Så det känns otroligt kul. Har din roll liksom ändrats någonting i år jämfört med tidigare säsonger? Nej, men det tycker jag inte. Jag är väl den som har varit i klubben ett tag. Det är väl det som byggs på varje år. Men jag försöker alltid bidra med det jag kan och mina egenskaper på varje träning och varje match. Det är ju alltid tidigt att dra liksom förhastade slutsatser om saker och ting, men du som ändå har varit med ett par Hammarby-upplager, hur bra känns det här laget jämfört med tidigare liksom Hammarby-trupper du har varit del av? Det är svårt att jämföra, men jag tycker att det vi har på gång just nu i år känns otroligt bra. Fantastiska spelare med deras egenskaper som är i det här laget och personer. För egen del, har du några personliga mål uppsatta? Bidra med det jag kan till laget för att vi ska etablera oss i Allsvenskan och prestera så bra som möjligt. Hur långt tycker du att ni är på vägen mot att spela så bra som ni kan? Vi vill ju utvecklas hela tiden och som vår tränare säger är vi aldrig helt fullärda. Vi fortsätter jobba varje dag för att bli bättre och bättre och vi ska inte nöja oss någonstans. Härnäst då väntar ju då cupavgörandet hemma mot Sundsvall. Efter förra matchen så det ligger ju inte helt i egna händer utan det är lite av ett trelagsrace om första platsen i gruppen. Hur går dina tankar inför den avslutande gruppomgången? Men vi kan bara påverka vår match, så vi kommer ju göra allt vi kan för att vinna mot Sundsvall som också kommer i sin tur göra allt för att slå oss. Så jag tror att det blir en bra match, så vi fokuserar på den, inte på de andra.